Här har ni ett tidshål, en länk till historien. En unik chans att få bo i 1800-talet, men med alla moderna bekvämligheter. Du kan elda i samma kakelugn som familjen Silverbrand gjorde på 1800-talet. Och det var förresten han som beställde huset som stod färdigt 1881. Här kan du använda likadana dörrar som Ingeborg poserade framför på 1920-talet. Använda samma spis som du ser på fotot från familjen Andersson. När Walter fick sina fötter tvättade av sin syster. Du kan ha symöte eller äta i samma kök som familjen Olsson samlades i för 70 år sedan. Innan massrivningarna så bodde halva Göteborgs befolkning i landshövdingehus. Alla stadsdelar där de äldsta husen fanns jämnades med marken under 1900-talet, alla utom Haga. Dessa bilder är från Stigberget eller gamla Masthugget. En del av berget sprängdes bort och inte ens gatunätet finns kvar. Nu finns bara 12 hus kvar av de äldsta landshövdinghusen och hörnhusen i kvarteret Oktanten är de enda som finns kvar av det byggmästaren Johannes Andersson skapat. Vi försöker behålla skärmen i det gamla huset så mycket det går. Vi byter ut vissa byggdelar som var riktigt dåliga. Andra har vi jobbat mycket med. Vi har till exempel slipat ner den gamla träfasaden. Så att man har kunnat måla upp den igen. Så det var 4 killar som gick och slipade med maskin i ett par månaders tid. Det var inte gratis. Men det blev fint. 2 utav 10 lägenheter blir originalutförande med lister och kakel och klinker och så vidare. Så jag tror att vi har räddat det som räddas kan. Så man har samlat ihop alla lister liksom som är rena och samlat det till de här 2 lägenheterna som blir original. Men det var inte självklart att huset vid Kaptensgatan skulle bevaras och det har varit en lång väg hit. Det var väldigt förfallet innan renoveringen påbörjades och det har varit många hantverkare som arbetat med renoveringen här under flera år. Jag har jobbat i 30 år som stuckatör och vi är ju 4:e generation då. Som sysslar med detta. Det är ju gammalt släktyrke. Det har ju varit en jättefin virkeskvalitet i den här byggnaden. Bräder som har varit otroligt långa och riktigt fin kärnfura rakt igenom.
Ja, de här skorstenarna var ju väldigt, väldigt dåligt skick. Så att de har vi plockat ner till vid taket genomförningen. Sparat, plockat ner det gamla teglet och sen murat om dem. Och det här tror vi väl är rysligt nära som det såg ut när huset var nytt en gång. I mitt tycke väldigt vacker krona. Roligast tycker jag väl egentligen har varit att byggherren, i det här fallet JM, trots att man har haft det här huset ganska länge och varit ganska trött på det, när man väl drar igång renoveringen så har man gjort det med en väldigt hög ambition. Och det har jag känt hela projektet, att de har aldrig tvekat på kvalitet och ambition när de har renoverat det här gamla huset. Så de gör det för att det ska hålla under lång tid framöver. Så att det är väl egentligen största delen av bevarandet. Att det känns ju att man gör det på ett sätt som gör att det här huset kommer finnas kvar för lång tid. Resultatet är riktigt fint och det känns otroligt skoj att det här huset har fått återfå sin forna glans. Ja, nej, jag skulle mycket väl kunna tänka mig att bo i Majerna. Det är en härlig stadsdel. Fin charm och mycket fink, mycket restauranger, skönt folkliv i Majerna.